Kapitel 2 av Från barnaår till silverhår, första avdelningen. Detta är en LibriVox-inspelning. Alla LibriVox-inspelningar är all min egendom. För mer information, eller för att anmäla dig som frivillig, besök LibriVox.org. Uppläst av Målsbro, Roslax, Finland. Från barnaår till silverhår, av Anders Ramsey. Första avdelningen. Skildringar från pojkår och skoltid 1836-1850. Kapitel 2. Farmor. Naturligtvis är det sin mor man har kärast av allt i livet, synnerligast i barndomen. Men så kom hos oss i rangskalan gamla farmor, den hjärtegoda glada farmor, som alla barnbarnen höll så innerligt av. Till hon var en av dessa sällsynta varelser som tänker mera på andra än på sig själva, vars största glädje det var att kunna bereda andra en fröjd och att se alla nöjda och belåtna. Hennes närvaro spridde värme och ljus i den krets dit hon kom. Farmor det här var en lösen som aldrig förfelade sin verkan, till då blev det liv och munterhet i den unga skaran. Redan tidigt blev hon förlovad, ännu ej fullt utvecklad. Därom berättades att en dag sommaren 1785, då var den överste löjtnanten Anders Johan Ramsey, infunnit sig på Björkboda hos brukspatronen, sedan bergsrådet Jan Adam Petersen. Besöket hade väl skenet av en uppvaktning hos hans aktade frände, med vilken han genom släktarna Hisingar och Vittfot var befryndad, men det visade sig snart att det även var förbundet med frieri till den rike onkelns enda dotter, den då endast 16-åriga Johanna. Efter tidens sed framförde han sin anhållan om hennes hand först till föräldrarna. Han fick deras ja och samtycke, till det ansågs vara ett gott och hedrande anbud. Någon i huset då vistande kvinnlig anförvant, som lyssnat till frieriet, skyndade hastigt upp till den unga Johannas vindsrum för att vara den första att meddela det viktiga budskapet. När hon så kom in, såg hon till sin förvåning Johanna leka med sina dockor och sade: "Snart får lilla Johanna annat att leka med, till nu har det kommit en friare till gården." "Vem då?" frågade Johanna helt häpen. "Det må väl aldrig vara den gamla herrn som nu är här. Så tokig kan han väl inte vara," slog ihop händerna och storskrattade. Men så blev det likaväl. Året därpå, den 24 augusti, firades på Björkboda ett storståtligt bröllop med ett gästabud som räckte i 3 dagar. Så som det då brukade så hövdes ett så förnämligt hus som bergsrådet Petersens. Man vore väl benägen att tro att ett äktenskap, ingånget mellan personer av så olika ålder och lynnen, ej kunde utfalla lyckligt. Min farfar var då redan över 40 år, en allvarlig, plikttrogen, arbetsam och pedantiskt noggrann ämbetsman, forrande överallt och framförallt ordning och lydnad. Hon 17-årig, kommer nästan rakt från barnkammaren, livlig, glad ända till yrhet, skämtsam, munter och satirisk, älskande sällskapsliv och förströelser, fjärran från allt pedanteri, i början alldeles okunnig av en husmoders omsorger, mest road av läsning samt att skriva brev och vers. Och likväl blev detta äktenskap ett av de lyckligaste, bevisande förträffligheten hos båda dessa karaktärer, som så väl förstod och lämpade sig efter varandra. Hon värderade högt sin man, och ännu på gamla dagar hördes hon skämtande yttra: "Om Ramsen sagt nej vid vigseln, så hade jag ju undrat däröver. Jag begriper ännu sannerligen icke varför han tog mig. Åtminstone var det ej för mitt röda hår och min stora näsa." Hon hade verkligen ärvt denna petersenska familjetyp. Men även dess glada sinne, dess storslagna gästfrihet och vänlighet emot alla. Sedan farfar 1803 tagit avsked från sitt landshövdingsämbete, bosatte han sig på Tavastby gård i Elima socken, vilket han inköpt för sin hustrus hemgift. Där avled han år 1811. Hon blev då ensam att sköta denna betydliga egendom, som och att uppfostra den stora barnskaran, 6 söner och 3 döttrar. Hon, den forna yrhettan, gjorde såväl det ena som det andra med omsorg och klokhet. Så kom hon sönerna i statens tjänst och nådde där till framstående platser. Döttrarna blev alla gifta. När då all ungdomen var bortflugen ur huset och detta sålunda blev tomt, samt hon själv började känna årens tyngd, trivdes den gamla ej längre i ensamhetens stillhet. Hon sålde 1835 egendomen och flyttade till Helsingfors, där flera av hennes barn då var bosatta. Det var då vi barnbarn kom och i nästan daglig beröring med henne,
som snart blev liksom en medelpunkt kring vilken vi samlade oss, och den ledande själen i våra nöjen. Det gavs väl knappt någon födelse eller namnsdag eller annan bemärkelsedag inom den ganska talrika familjen, till vilken hon icke skrev verser i anledning av dagens betydelse. Alltid skämtsamma, stundom lite satiriska. Ofta utspökades jag då i någon i hast arrangerad kostym med stora pappersvingar fästa på ryggen för att föreställa någon slags geni som överräckte eller uppläste verserna. Funna sig sådana måste dagen dock firas på något sätt. Med en transparang eller tablåer eller någon liten för tillfället hopskriven prolog eller, det vanligaste, någon kostymering. Till sådana små utklädningar vore den glada gummans favoritnöjen. Jag minns ännu ett roligt sådant impromptu en afton på Björkboda. Äldsta syster var då ännu icke förlovad, men farmor skämtade att hon redan samma kväll skulle få se av vad stånd hennes tillkommande skulle vara. Gumman lät i hast kläda ut tre av husets jungfrun, en till militär, en till präst och en till civilperson, och placerade dem på olika ställen i parken. När mörkret inbrutit förde hon min syster till en korsväg och uppmanade henne att välja en av tre gångar som låg framför dem, då hon skulle få se sin blivande utkorade. Min syster valde en och mötte ganska riktigt inom en liten stund en militär som artigt hälsade henne. Spådomen slog in, till inom ett år blev hon förlovad med en krigare. Som en målande illustration till farmors håg för slika arrangemanger, liksom även till tidens enkelhet och småfordringar, må anföras en skildring, tagen ur Åbo tidning för 1802. Det är ett utdrag ur en beskrivning över konung Gustav den fjärde Adolf och hans gemål Fredrika Doroteas då företagna resa genom Finland. Det kungliga hade landstigit i Åbo den 11 juni, övervarade där promotionshögtidligheten, samt fortsatte resan vidare över till Västerhus och Helsingfors till Kuopio. Tidningen berättar om mottagande i Kuopio. Den 10 juli klockan 8:30 om aftonen anlände de konungliga personerna och emottagos i underdånighet av borgmästaren Bäck och samtliga borgerskapet vid tullporten, varifrån borgerskapet fick tillstånd att draga deras konungliga majestäters vagn till accessoaren Saloni gård, där deras konungliga majestäter behagade logera. Samma afton efter slutad supé anställde fru landshövding Skandramse utanför deras konungliga majestäters fönster följande allegoriska skådespel. 8 altaren, målade med porfyrbotten och var där upplysta 4 marischaller, vore uppresta på en plan av klippt granris och helgade åt hoppet, freden, rättvisan, friheten, säkerheten, upplysningen, ymnigheten och ryktet. Mittemellan dem stod ett 9:e altar, utmärkt med deras konungliga majestäters skiffer och en kunglig krona över namnen. På alla altaren vore urnor som innehöll brännbar spiritus och alla på en gång itändes i det att deras konungliga majestäter efter supén täcktes utgå för att bese anstalten. Lågan på hoppets altar var seldongrön, på fredens gul och ljusblå, på rättvisans blå, grön och röd, på trohetens grön och blå, på säkerheten mörkgrön, på upplysningens röd och gul gnistrande, på ymnighetens röd, gul och grön flammande, på ryktets gul och grön gnistrande, och på det konungliga altaret brann en vanlig fyrverkerield. Alla altaren vore betecknade med allegoriska figurer och verser, som tillkännagåvo deras bestämmelse, och från vart och ett av dem framträdde unga flickor, klädda i vitt, med en blomsterkvast på bröstet, alla mellan 6 och 10 år, samt framburu under sång åt deras konungliga majestäter symboliska offer. Hoppets geni bar en blomstrad körsbärskvist, fridens en frisk lagerkrans åt konungen och en kvist av samma träd åt drottningen. Rättvisans åt konungen en korg av silke, på vilken 20 medaljonger föreställde den ena en sinnebild av rättvisan och den andra en man, sysselsatt att i sten uthugga ett krönt GA, samt åt drottningen en dylik korg med sybele på ena sidan och på den andra en duva som svävade i luften på ett eldkrönt FDW, nedsläppte en lagerkrans. Trohetens genius gav en krans av förgetmigej, säkerhetens en lagerkvist åt konungen och en vit syrenblomma åt drottningen. Upplysningens åt konungen en korg med 20 medaljonger, av vilka den ena föreställde Prometheus, hämtande eld från solen, och den andra Orpheus med sin lyra i en mörk och bergaktig skog. Samt åt drottningen en dyrlig korg
vars medaljonger visade den ena en Minerva och den andra hennes majestäts namn i en sol som bestrålade en vild skogsmark. Ymnigheten frambar åt konungen en knippa med ax och åt drottningen ett ymnighetshorn gjort av silke uppfyllt med färska apelsiner, pomeranser, citroner och äpplen. Och ryktet åt konungen en urna, vars medaljonger föreställde den ena ryktet, den andra odödlighetens stämpel. Urnan var uppfylld av lager, samt åt drottningen en krona av eterneller. Från det konungliga altaret buros åt deras konungliga majestäter ett par tallrikar med smultron. Deras konungliga majestäter betygade sitt höga nöje både över hela tillställningen och över det späda barnens förhållande. Dessa voro fröknarna Ramsey och Aminoff samt mamsellerna Brusin, Kairenius, Ekebom, Forsten, Anger, Dan och Dyr. Den följande dagen, som var en söndag, hölls gudstjänst i deras konungliga majestäters rum, varvid prosten från Idensalmi predikade. Efter slutad gudstjänst skedde presentation av militären, staterne, borgerskapet samt 20 bönder. Efter middagen presenterades damer. Om aftonen var assemblé i fältrevisor Massalins hus, vilket deras konungliga majestäter täcktes bivista. Från assemblén promenerade de höga personerna till Vahtivuori i backe och besåg därifrån den vidsträckta utsikten av såväl staden som Kallavesi sjö med sina många holmar och skär. Supén var tillställd av frulandshövding Skandramsej. Tillika hade hon jämte fruarna von Fient, Salonia, Forsten, Massalin, Backman och Aven till betygande av sin undersåtliga fegnad över deras konungliga majestäters vistelse i orten, om middagen låtit anrätta en måltid för 60 personer av såväl stadens som socknens fattiga. Den 12 juli klockan 8:30 förmiddagen avreste deras konungliga majestäter till Kellonimi färja, varest 12 hyggliga bondflickor klädda i vitt sjöng för deras konungliga majestäter under det de stego i promen en finsk sång författad av riksdagsmannen Per Vänenen. Promen, där en déjeuner dinatoire var anrättad av frulandshövding Skandramsej, överförde de konungliga personerna en halv mils väg till Toivola gästgivaregård, varifrån resan fortsattes till Idensalmi. Slut på kapitel 2. Uppläst av Måns Bro, Roslags, Finland.